Jag är en tuff brud i lyxförpackningen, tuff brud i snyggt fodral. Jag är ett litet stycke dynamit, maskerad till sockerbit, en liten hårding i guldinfattning. Det är kararnas ideal. Här kan de välja mellan tvännebud, bud lady och raggarbrud. Aldrig kommer sagans prins om han går klädd i jeans, men till ett nobelt kvinns med diamant det går briljant. Malett på karn på knä i guldlamé. Jag är en tuff brud i lyxförpackning, och jag fann snart att det var smart att bli en typ, och jag har gjort mitt val. En tuff brud i snyggt fodral, och det är en tuff brud i lyxförpackning, en tuff brud i snyggt fodral. Liten pingla i praktupplaga, det värdet av vackert skal. Aha! I lyxförpackningen, frän dam som kan reklam, som backat upp sig själv på en piedestal. En tuff brud, ingen bluff brud, nej, en tuff brud i snyggt fodral.